Färjestadstränarna avlöser varandra här i vinnartribunen, eller vinnarcirkeln. Nu är det skräll igen, den här gången med Bolpojken och Morgan Ivarsson. Grattis! Ja, tack så mycket. Ja, det var en riktig skräll för spelarna. Ja, men de som såg honom i Norge sist förstod att han skulle kunna göra ett bra löp idag, bara kusken körde felfritt. Bara kusken kör felfritt. Det är inte helt enkelt. Det har varit många galopp i raden på den här herren. Ja, han är lite speciell, men han har väldigt bra fart lite. Bra fart, säger du. 24 starten. Jag tror det är första gången han är bland de tre och då blir det seger. Ja, man har varit väldigt hårt betrodd många löp för att han tränar så bra. Då, så att äntligen fick han visa att han kan springa. Då. Och du visade att du kunde köra också? Ja, det var bara att hänga med. Så gott det gick. Är han vass eller hård att köra? Eller, ja, hur är det? Nej, det gäller att inte röra sig för mycket. Han blir så rädd om jag rör mig för mycket så jag bara sitter still. Det låter bra det. Sitta still och hålla i tömmarna. Enkelt jobb. Ja, idag var det. Grattis. Tack.